Makalös manik till maskin. Fungerar för mig och min fru superbra. Vi är då pollenallergiker och jag är pälsdjursallergiker. Och vår dotter brukar lämna sin hund och katt hos oss, våra barnbarn. Jag införskaffade den och sådär, så provade och för oss har den funkat underbart bra. Den har hjälpt otroligt mycket. För att det är ju ganska mycket då, man äter ju mediciner och sådär och det hjälper tillfredsställande utan man är ute. Men det är ju samma problem inne. Och sen om du vädrar och sånt, om man inte har något bra system så kommer ändå in pollen. Vår och sommar, det man älskar mest. Det är ju besvärligt om man är pollenallergiker. När man då är ute med hunden så kommer besvären. Och när man kommer in sen i huset när den är igång det här så märker man stor skillnad. Definitivt. Jag är otroligt nöjda. Varmt rekommenderar denna produkt. Definitivt.